alla bunden. Detta. Yes, då står vi här efter en efterlängtad seger med Holmlund hemma mot Skara 3-1. Vad säger du, Kendri Palama, om matchen? Ja, riktigt gött. Bra spel. Vi spelar som vi är bäst alltså. Det är ja. Bra. Ja. Du spelar längst fram och du löpte mycket i djupet och ville ha bollen bakom backlinjen. Så här, var det något ni hade pratat om att du skulle ligga och hugga där framme? Eller vad? Ja, det är bara mitt jobb. Ja. Hur skönt var det att göra mål? Först gjorde ju Durmic 1-0 och så gjorde du 2-1. Det var skönt att göra lite mål, kan jag tänka mig. Det har gått lite knackigt framåt där. Ja, riktigt gött var det. Det var riktigt gött att släppa in det första. Ja. Jag har inte gjort mål på länge. Och sen det var skönt att få 3-1 direkt efter, kan jag tänka mig. Eller? Efter 2-1 där, ja. Så att ni får lite att gå på. Ja, det var riktigt gött. Ja. Få den saffan där. Ja. Du fick några bra bollar av Teddy. Hur är du att spela med Teddy? Du är kanske lite för ung för att veta vilken ikon det är, men hur är du? Tycker du att han är bra? Ja, det är bra. Lite ung för... Nej, jag är inte lite ung. jag tänkte på... Vad säger du om din insats? Jag tycker du var riktigt bra. Löpte mycket och skapade mycket och gjorde mål och fixade straff och sådär. Är du nöjd själv med din insats? Ja, jag är nöjd. Ja. Hur viktigt var det här för laget, tror du, att få en trea? Ja, det är riktigt viktigt. Vi behöver den här matchen för att gå ett snäpp på öga. Ja. Nu har ni ju Vara nästa vecka, det är också en viktig match. Ja. Det känns bra. Ja, det är min ju nog också. Flyter det på säkert. Ja, gött. Det är därför vi behöver den här matchen. Yes. Bra, tack så mycket och lycka till framöver. Tack.